Välkommen till Horisont Barkarby, JM:s projekt med ägarlägenheter i expansiva Barkarbystaden. I den norra delen planerar JM för 116 ägarlägenhetsfastigheter i 5 trapphus. Här bor du i moderna lägenheter i ett trivsamt kvarter med närhet till både shopping och naturen. Carina Lindahl heter jag och jag arbetar som fastighetsmäklare på Nytt Hem. Här på Barkarbyvägen 67 har vi en visningslokal. Här finns en modell av kvarteret, en bit av ett uppbyggt kök och en virtuell modell där ni kan se hur specifika bostäder är placerade i huset. Man kan även se utsikter och hur solen rör sig. Besök oss gärna här om du är intresserad. Aktuella visningstider läggs upp på vår hemsida. Det går även bra att boka in en privat visning, antingen i lokalen eller via digitalt möte. Horisont Barkarby Norra är den norra delen av kvarteret och kommer att ha 116 ägarlägenheter med en privat sluten innergård och med underliggande garage. Gården och garaget är gemensam med Horisont Barkarby Södra. Gården ligger en våning högre än omgivande gator och på så sätt blir det en sluten och privat innergård. Garageplats ingår i köpet till vissa bostäder och det framgår av prislistan på hemsidan vilka bostäder som har en plats i garaget. Ett par platser i garaget är avsedda för bilpool och det kommer även att finnas en cykelmäckarplats. I källarplanet finns även lägenhetsförråden. I entréplanet kommer det att finnas några kommersiella lokaler för centrumverksamhet, till exempel restaurang, café, vilket gör att det blir ett levande kvarter. Tunnelbanans blåa linje som förlängs ut till Barkarbystaden och beräknas vara klar 2026 kommer att ha en uppgång som ligger bara ett kvarter bort, så du når den på några minuters promenad. Barkarbystaden är ett av Stockholms mest expansiva utvecklingsområden och det kommer att hända mycket här i framtiden. Här är en plats där du har både nära till shopping, service, restauranger och kommunikationer och inte minst naturen. Allt du behöver finns här. Det är helt enkelt ett område för framtiden. Fördelen med nyproduktion är att du slipper budgivningar och att du slipper renoveringar. Du får ett nybyggt hem precis som du vill ha det. Med ägarlägenheter har du dessutom full äganderätt och kan pantsätta, belåna och sälja din bostad precis som en villasäljare kan göra. Du kan även hyra ut din bostad utan att ansöka om tillstånd från en bostadsrättsförening. Du får helt enkelt ett friare boende. När du köper en ägarlägenhet tar du hela anskaffningskostnaden själv, vilket gör att priserna är högre än för bostadsrätter. Men samfällighetsavgiften blir betydligt lägre då det inte är en bostadsrättsförening som har lån. Det kommer att bildas en samfällighetsförening för att förvalta gemensamhetsanläggningarna och du kommer att betala en avgift för det. Samfällighetsavgiften som framgår av prislistan är till för att täcka kostnaden för gemensamhetsanläggningarna samt en schablonkostnad för uppvärmning. Värmen kommer du sedan att betala efter egen förbrukning. Har du några frågor om ägarlägenheter och Horisont Barkarby? Kontakta mig.